Nu är det fredag. Nu är det fredag. Ja. Härligt att det är härligt att vara tillbaka. Verkligen, ja. Extra härligt att du är tillbaka. Ja, hade en liten blindtarm som kom emellan där. Så blir det ibland. Så kan det bli. Och vi tänkte faktiskt att vi ska göra så här att vi gör en liten recap på de 7 tidigare avsnitten som vi har gjort. Och så får det också bli som ett litet avstamp inför nästa avsnitt som kommer då om en vecka. De saker som vi kom fram till i de avsnitten är fortfarande aktuella, som vi tänkte dra igenom de här 7 avsnitten och lite takeaways från det. Ja, härligt. Så vad är det vi har pratat om de här 7 tidigare avsnitten? Ja, första avsnittet så pratar vi om att tänk på det här när ni skaffar en chatbot. Och vad är det man ska tänka på då? Ja, men vi pratar väldigt mycket om att faktiskt reflektera över vilka processer och vilka kundmöten chattbotten ska finnas i. Så att man tittar på var gör den mest nytta någonstans och vilka typer av konversationer är det som vi faktiskt vill ha kvar mellan människa och människa och vilka konversationer är kanske mer lämpliga att automatisera. Där kanske nyttan för varken kunden eller verksamheten inte är lika hög. Då. Ja, och inte ha den uppfattningen att en chatbot ska svara på alla frågor och delta i allt. För det blir för mycket, det blir inte riktigt bra. Chatbot lämpar sig inte till all kontakt. Ja, och det blir extremt stora omfattande projekt som blir kostsamma då. Ja, härligt. Det var avsnitt 1 och avsnitt 2 så pratade vi om hybridchatt. Kombinationen chatbot och människa. Vad pratar vi om där? Jo, framförallt vad är en hybridchatt? Och det är när både en serviceagent och en chatbot är inblandad i samma dialog. Och det kan vara före dialogen, att det hjälper till kanske att samla in data som är viktig för agenten sen att kunna genomföra dialogen. Det är under dialogen och sen så är det kanske efteråt. Där chatboten hjälper till att avsluta ärendet och kategorisera. Det sparar mycket tid. Härligt. En annan sak som jag tycker är väldigt spännande och som vi har en del diskussion med kunder om, det är faktiskt att man låter den här chattbotten fungera mer på insidan så att den sitter med och lyssnar i konversationerna och föreslår svar från en kunskapsdatabas eller liknande åt agenten. Ett sätt som gör att man får upp kvaliteten, kortar en del av utbildningstiderna och idag ställs det högre krav på människor än någonsin tidigare som jobbar inom de här typerna av serviceyrkena för att kunderna är väldigt pålästa också och kunniga. Ja, visst. Man kortar ner utbildningstiden på serviceagenterna väldigt mycket också. Ja. Ja. I avsnitt 3 så pratar vi lite om hur lyckas man bättre med ett chatbot-projekt. Och då pratade vi lite grann i alla fall om det tillvägagångssättet som vi har valt att göra med en del av våra kunder. Och det är att de som jobbar med chatt som en kontaktkanal redan idag, de har ju väldigt mycket kunskap och insikt i chattkonversationerna om man använder den informationen. Så det gör vi med en del av våra kunder, att vi tar ut den informationen och så tittar vi på den tillsammans och delar upp den lite grann utifrån, som vi sa innan, vad av det här beror på att någon process i ett tidigare flöde kanske inte fungerar som det är tänkt. Då kanske vi försöker lösa det där. Vad av det här är lämpligt för en chatbot att ta hand om, där det kanske inte är för mycket bakomliggande data som behövs från CRM-system och olika typer av andra bakomliggande system. Men analys om vad den gör mest nytta. Precis, vad gör den mest nytta och vilka typer av ärenden är dominanta. Så det vill säga ibland kanske det räcker med att vi löser 2, 3, 4 stycken ärendeområden för att ta hand om en ganska stor del av kontakterna som kommer in. Och en annan sak att tänka på är väl att man ska välja en engagement-plattform där man enkelt kan byta ut själva botdelen, därför att tekniken bakom chatbotar idag är inte riktigt, den är inte färdigutvecklad, kommer säkert aldrig att bli. Men du vill inte byta hela plattformen om det skulle vara så, bara kanske byta ut chatbotten mot en ny och bättre kanske. Exakt. Och sedan avsnitt 4 då pratade vi om varför tvingar ni era kunder offline. Vad menade vi med det? Ja, det är ju en liten förolämpning mot sina besökare på hemsidan. Det är inte idiotförklarat, men de flesta är ju på webbsidan. Jag tror vi har något procenttal där på 60%
Är det så? Ja, 60% av de som brukar ringa in till ett företags kundservice har varit på nätet eller i mobilen. Och många av dem är fortfarande på hemsidan. Får du problem med någonting på hemsidan så blir man oftast hänvisad till telefonnummer eller ännu värre en e-postadress. Och det är ju fruktansvärt att man gör så 2018 när man snabbt istället kan gripa in och lösa ärendet med hjälp utav en chatt eller en chatbot. Precis, och sen är det ju också så här att om vi möter kunden i en digital kanal, då kan vi också se var någonstans kunden är. Var på webben eller var i mobilen är kunden? Var uppstår hjälpbehovet? Och då kan man jobba med andra funktioner också som screen sharing, co-browsing. Man kan till och med använda video. Och det som fascinerar mig är att en del kunder som man pratar med och när man är ute och tittar på hur de jobbar så prioriterar de ner chattkanalerna och får mycket att göra på telefon. Men det intressanta är att om man frågar de som ringer in, har du varit på webben innan? Ja, då säger 60% att jag har varit på er webbsida innan. Och 40% är kvar online under samtalet. Och så utnyttjar man inte den möjligheten då. Den statistiken som vi refererar till kommer från en bok som heter The Effortless Experience som kan vara intressant att läsa om man vill. Ja. Vi pratade i avsnitt 5 om hur man ökar effektiviteten genom att ha proaktiva kundmöten på webben. Och då först måste vi definiera vad är ett proaktivt kundmöte? Vad skiljer det från ett ett möte i den fysiska världen? Alltså, man kan säga så här att i den fysiska världen så finns det alltid människor som jobbar i en butik som kanske passivt tittar lite grann på vad kunder gör och ibland så passivt väntar man på att en kund ska komma och ställa frågor. Det vi menar med proaktivt och på nätet är ju faktiskt att vi har möjligheten att titta på var kunderna tar vägen och vad de gör eller vad de försöker göra online. Sätta upp regler som kanske triggas lite vissa beteenden. Exakt, och vi kan se att en kund är inne i ett flöde där det här flödet har ett högt värde för oss som bolag och företag. Och då vill vi kanske inte att den kunden ska lämna det flödet. Eller råka ut för någonting fel eller sakna en viss typ av kunskap för att kunna slutföra. Kunden som får problem med butiken behöver inte gå till kundtjänstdisken utan genom proaktivitet på webben så dyker man upp direkt på plats där. Exakt. Och det kan till exempel vara att vi dyker upp i samband med vissa produkter. Det kan vara att vi dyker upp i samband med en bolåneansökan beroende på hur långt man har kommit i den processen. Det kan vara så att vi dyker upp om man får problem med betalningen om det är ett e-commerce-företag till exempel. Och det här har genererat extremt bra ökningar i konverteringsgrad bland annat. Verkligen. Och sen så avsnitt 6 så pratade vi om Facebook Messenger som en av de här kanalerna som växer snabbt som en företagskanal också, en kundservicekanal. Vad pratar vi om där? Nej, men det är ju skönt att ha, man kan ha alla sina dialoger samlade på ett ställe. Alltså inte bara med dialoger med Jan här liksom, oss emellan utan även med kundtjänst med de företag som jag försöker nå. Så man slipper gå till kanske det här företagets hemsida och lära sig förstå hjälpstrukturen där genom under kontakt eller kundtjänst. Utan jag tar helt enkelt upp min telefon, öppnar Messenger och sen så skriver jag till det företagets kundtjänst. Man kan söka det uppe på företaget heter. Och det är många företag som börjar komma dit också. Superbra. Det är också viktigt att tänka på att kör man igång den kanalen att man också har möjligheten och tekniken att kunna flytta en konversation från Messenger till en mer säker inloggad, exempelvis en chattkanal. Att man kan göra det sömlöst. Så att samma medarbetare som startar Messenger-konversationen kan säga till kunden att vi kan flytta över i till exempel chatt, inloggat läge via BankID. Och så kan jag visa dig på min webbsida var du hittar informationen till exempel. Ja, precis. Annars utnyttjar man inte alla de möjligheter som det finns med. Nej. Och sen avslutningsvis i sista avsnitt 7 så pratar vi just om chatthistoriken som vi har nämnt några gånger. Ja, en guldgruva. Exakt. Att det finns otroligt mycket kunskap och insikt där kring vad i våran business funkar kanske inte riktigt optimalt. Vad är det kunderna undrar mest över? Vad är det för typ av kompetenser vi behöver ha hos våra medarbetare? Allt det där finns ju där om man bara tar ut det och analyserar och tittar på det.
Så det var de 7 avsnitten som vi har pratat om hittills. Och om någonting av det som vi tog upp här i den här korta recapen var intressant, så finns allting på vår YouTube-kanal utan spaning, ingen aning. Eller så är det bara till att ringa oss. Jajamän. Ja, så finns vi här. Precis. Eller kontakta oss via chatt. Givetvis. Okej, ha en bra helg. Ha det gott. Ses vi nästa vecka. Det gör vi. Ha det bra. Hej.